väldigt intressant du tar upp här om en bättre värld och en dröm om det. För att Hedenius var ju då en som jag uppfattade en emotionellt utvecklad person med starkt känsloliv och intresse för konst i alla former. Det behöver man inte ha för länge efter en bättre värld eftersom världen är eländig. Men det är ingen paradox att längta efter en bättre värld och att inte tro att den finns. Det är en paradox om alla människor, eller mänskligheten som sådan, är ju en religiös varelse. Alla historiska kulturer har varit religiösa. Ja, det ser ju all sociologisk och antropologisk forskning. Att det finns en religiös dimension om du går tillbaka till alla historier. Tala för alltså, det. Min poäng är att eftersom det är så svårt att vara människa så blir man religiös. Det vill säga man längtar efter en bättre värld. Det är det. Och där har då jag med min livshållning, jag har verkligen mycket sämre saker att erbjuda än vad du har. Man dör och ser ut svart. Och det finns ingen som hjälper mig när det händer något hemskt. Alltså det är klart att Det är klart att det du säger är lite mer lockande. Ja, men religionen, alltså gudstron är något mycket mer än bara ett hopp om att jag ska få en slags belöning. Det ligger liksom grundläggande i människan. Och varför? Om människan bara är religionär produkt, då är det väldigt konstigt att bland alla förståelser och instinkter som vi har, att en skulle vara fullständigt falsk och locka till en värld som inte finns. Torbjörn Tännsjö, när vi intervjuade honom i Humanisten, han återkopplar till där också och säger: jag fattar inte. Det finns liksom ingen logik i det. Varför skulle evolutionen ha utrustat oss med en sån gen? Ett mer logiskt svar är att det faktiskt finns en djur som har lagt ner den längtan i oss. Får jag kommentera? Jag hör ofta argumenten att vi är religiösa människor. Jag tycker det är rätt märkligt. För att, vilken evidens har du för att göra det uttalandet? Alltså vad vi vet är att människan genom historien har försökt förklara sin omvärld. Och vi har en gång i tiden befunnit oss i ett förvetenskapligt tillstånd där vi faktiskt inte förstod vad en blixt från himlen var eller vad åskan som mullrade var och så vidare. Och i den tiden så tycker jag att det var ganska förnuftigt att tänka sig att det fanns en kraft osynlig som åstadkom detta. Blixten slog ner i min hydda och förstörde den. Det är en kraft som är starkare än jag uppenbarligen. Dessutom är det verkligen att vara arg eftersom jag förstör inte hyddor om jag inte är arg. Och jag vill gärna ha kvar min hydda så jag ska blidka den. Vad blidkar man med? Kanske att jag offrar en get därför att mat är viktigt för oss människor, så det är nog viktigt för den här kraften också. Alltså det här menar jag var en förnuftig reaktion i en tid när vi inte begrep oss på vår tillvaro. Vad som har hänt sedan dess är ju faktiskt att vi blir bättre och bättre på att förstå vår tillvaro ur ett vetenskapligt perspektiv. Vetenskapen löser ju inte alla mysterier. Det finns fortfarande mysterier som är helt obegripliga för vetenskapen. Men det betyder ju inte att just de mysterierna är skapade utav Gud. För att om 10 år så har vi löst något av de mysterierna och då behövs inte Gud där heller. Så jag tycker det är fel att säga, det är inkorrekt. Det är ogrundat att säga att människan är en religiös varelse. Men all historisk, all sociologisk och antropologisk forskning visar på det att alla historiska kulturer har varit religiösa i en eller annan mening. Och även om det nu skulle vara så som du säger att religionen på något vis har uppstått för att människan behöver en förklaring. Jag säger inte att det är så, jag tror inte att det är så. Men även om det skulle vara så säger vi ju ingenting som helst i frågan om just tron är falsk eller sant. Men naturligtvis är det helt så. Jag håller helt med. Vi är intresserade av frågan, är det sant eller inte? Men jag ifrågasätter inte att människan har varit religiös genom historien. Men jag ifrågasätter att du därifrån det drar slutsatsen att vi har någon slags religiös gen som är så att säga, som är i oss en del av vår essens. Den slutsatsen kan man faktiskt inte dra. Man kan bara dra den slutsatsen att den värld vi lever i har format religion av något skäl. Antingen som en förklaringsmodell eller som en överlevnadsstrategi eller något annat. Det kan man ju diskutera och forska på. Eller som sagt av den alternativet att Gud faktiskt har lagt ner längtan. Just det, det är en hypotes. Hedenius har en väldigt tänkvärd formulering faktiskt som gäller just det här som Lena var inne på. Han säger att en livsåskådning som bygger på rationell grund kräver inte bara självdisciplin för att förvärvas utan också någorlunda normala och lyckliga yttre omständigheter för att bevaras. I eländet och skräcken faller tanken lätt i spillror. Det här är naturligtvis tänkvärt så att om man är ateist eller gudstroende. Olof, hur förhåller du dig till den här tanken också, Hedenius?
tron som så att säga halmstrå eller tron som någonting man greppar efter i förtvivlan. Mm. Jo, jag tror att det kan fungera så för väldigt många människor, men för mig är det inte på det sättet. Jag kan inte, vad ska jag säga, omfatta den här tron som innebär att man måste göra klart för sig om Gud existerar eller inte. Det är inte centralt för mig. Däremot så har jag en, vad ska jag säga, gudsrelation som jag inbillar mig i varje fall ändå. Och den handlar väldigt mycket om det som ändå är signifikativt för religiös kommunitet, nämligen kulten. Kulthandlingarna. Det handlar inte alls om Gud finns eller inte finns. Judarna är ju väldigt ofta, kan man träffa på, av den uppfattningen att det inte alls är säkert att Gud finns. Det är ytterst osannolikt. Men det innebär inte att det är angeläget, att det är extra angeläget att samlas till kulthandlingarna. För det synagogor, moské och kyrkskart är för, det är att hålla fest omkring de stora livsfrågorna. En fest som inga andra festsammanhang klarar av att göra. Jag vet en gång när jag intervjuade Susanne Röger, sektorinnan med de himmelska vibrationerna. Som rubriken blev. Så berättade hon, vi talar mycket om sex och kärlek på det viset. Men hon sa att det finns ingenting som har varit så starkt i mitt liv, och så beskrev hon en nattvardsupplevelse som slog ut alla andra kärlekar. Och så sa hon så här, tänker du vilket kämpe existentiellt drama som mässan skulle kunna vara om den fick vara till för hela människan. Och det där kan jag känna väldigt mycket för, att jag ingår i ett kultiskt sammanhang som har ett värde och som är ett slags fest omkring, som sagt, stora existentiella livsfrågor. Och detta i sin tur pockar på, i mitt fall, när det gäller nästan relation. Och det är en ganska ofta omhuldad tanke inom modern teologi, att motstånd, alltså ett samhälleligt motstånd mot status quo och mystik hänger intimt samman. Så att, och det är väldigt farligt, tror jag, med de här kulthandlingarna, när det stannar vid att bli uppbyggesdroger, som det väldigt lätt gör i de konservativa borgerliga kristna miljöerna. För de vill inte veta av Matteus 25, där Jesus är fruktansvärt oförsonlig mot alla som inte gör någonting väldigt radikalt för människor som har hamnat på livets skuggsida, och det är cirka 2 miljarder om vi ska titta på dagens läge. Där man inte gör en aktiv politisk insats. Han säger ju så här, den som inte ser till din nästa, som inte har tak över huvudet, som inte har kläder, som är sjuk, sitter i fängelse, som inte får besök. Vad säger han om dem? Dra åt helvete, skulle han säga då. Gå ifrån mig, ni förbannade. Och då kan jag känna att den här mystika kulthandlingen, den är för mig, och inte bara för mig, för väldigt många vet att det fungerar så. Den är väldigt uppfordrande för en aktiv samhällsinsats, för en bättre värld. Det är väldigt bra att vi kommer in på den samhälleliga politiska dimensionen av kristendomen och religion generellt. Jag tror att Lena vill ha replik. Ja, alltså egentligen vill jag ha olika saker. Jag skulle kommentera om jag vill ha klarhet och sanning där i inledningsrundan. Det var ju väldigt överraskande. Och jag tolkar det som att du stod på sanningens sida där. Mot klarheten. Nej, alltså jag tycker att det finns en, vad ska jag säga, det vi mäktar, vet du, få fatt i, det är det som har klarhetens karaktär. Men sanning, om vi tar den evangeliska kristna livstolkningen, man måste liksom ha, kunna grekiska, va? Nej, måste man inte. Ja, det tycker jag.